Jag är patriarkatet. Jag är förtrycket. Jag är hatet. Jag är hänsynslös. Jag är vårdslös. Jag är makt. Jag säger det jag vill ha sagt. Jag gör det jag vill för att jag kan. Jag är man. Jag tar, jag förstör. Jag har inget gehör. Jag gör det igen och igen. Jag är män. Hör det igen och igen. Jag är män. Alla män. Inga män. Alla män. Varenda jävla en.